känner spindeln för allt med. Sätta spindeln. Är det någonting som dina kunder sysslar med? Nej, det tror jag inte. Jag ska säga att djurvän och reporter Jerk Eriksson stoppar den här lite äckliga spindelfäktningen. Det var ingen som dog. Ja, mina vänner. Nu är det bara några minuter kvar till den stora Melodifestivalen ifrån Göteborg. Och tyvärr måste vi här i bakgrunden avslöja en stor skandal som gäller den tävlingen. Det är nämligen så att en av Sveriges toppsångare, kanske den allra bästa, har stoppats av tävlingsledningen. Han är för bra, det blir ingen spänning i tävlingen, säger de. För att nu till tv-tittarna ska missa honom visar vi honom stället här i barfinalen med den stoppade tävlingsmelodin. Varsågod. Jag sjunger för dig i din ruta. Jag undrar hur detta ska sluta. För vem mer än jag kan vara så bra. Jag är ju bäst av alla. Och tänk om jag inte kan vinna. Då måste jag genast försvinna. I rasande takt och med ett förakt. Hur brukar man artister? Här står man på scenen och sjunger sig till kramp. Och rör lite på benen. Ja mina vänner, Fredrik Belfrage sa så här att det var en liten kupp av dig Bengt. Det är tyvärr så att, ja, barnjournalen gör du ganska hyggligt, men sjunga det är du nog inte så bra på. Så Fredrik sa att du får fortsätta Bengt att göra barnjournalen och hålla dig borta från sången. Det är tråkigt, jag ska slå igenom nu med Melodifestivalen har jag tänkt. Men så är det, jag biter ihop tänderna och fortsätter med barnjournalen. På lördag klockan 19.30 är vi tillbaka igen. Till dess, ha det så fint, hej så länge. Ja, alla sett det bra. Från Malmö till Göteborg, alltså här i TV1, medan tvåan bjuder på delfiner. Det var 1958 det började. Då vann Alice Babs vår första tävling i Schlagermusik i TV. Och nu laddar de upp för årets upplaga, den 24 i ordningen. Över till Lisebergshallen. 10 tävlingsbidrag ska presenteras av Fredrik Belfrage. Och mitt herrskap, nu är det Melodifestival 84.